I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. No turning back, no turning back. Power and might belongs to the Lord forever and ever. Amen. Power and might belongs to the Lord forever and ever. Amen. Om du har ont någonstans så kan du komma. Vi ska be för dig. Och Jesus kommer hela dig. Just nu. Grabbar, har du ont någonstans? Ryggen? Amen. Har du ont någonstans? Overallt? Nej, en stund, en stund. En sekund, en sekund, en sekund. Okej. Gud välsignar dig. Ja, tackar. Har du ont i ryggen? Alltid, kom, kom. Fem sekunder, fem sekunder. Okej, stå där, stå där, stå där. Du kommer få det i Jesus namn nu. Ett, två, tre, i Jesus namn. Kolla om du ont är fris där. Känn, känn. Ber dig. Finns det? En gång till. I Jesus namn. Bort med det här onda. Känn nu. Är det borta? Det är bättre. Sista gången. I Jesus namn. Det är borta nu. Kolla. Det är borta. Det är borta. Kom för Jesus. Amen. Om du har ont någonstans. Kom hit nu. Och vi ber för dig i Jesus namn. Och det kommer gå bort. Halleluja. Halleluja, jag ska fortsätta funga. Och om du känner att du har ont i knäret, ont i ryggen, Jesus, vi botar den där. Och du kommer bli helad med detsamma. Inte imorgon, men nu, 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 nu. Sen Jesus kom ner, han kom och lyfter upp mig. Och Jesus kom ner, han kom och lyfter upp mig. Har du ont någonstans? Har du ont någonstans? Kom, Jesus ska bota dig. Han ska hela dig, hela dig. Oh, okej. Okay. Hallå. Kan vi be för dig? Kan jag be för dig? Du som gör mig kina. Amen, Joffrey. Amen, Joffrey. Okej, okay, okej. Okay. Ja, kom nu. Vi ber för dig i Jesus namn. Jag vill att du ska veta att Jesus hela fortfarande. Han har makten. Det finns ingen annan som kan hela, det är bara Jesus som kan. Amen. Amen. Så bara kom fram om du har ont i ryggen, ont i armen, någonstans, var som helst, kom. Det finns ingen begränsning när det gäller Jesus. Hallå? Hallå där, ni där. Kan ni komma? Har ni ont någonstans? Mår du inte bra så kan du komma, vi ber för dig. Är du deprimerad så kom fram, vi ber för dig. Amen. Jag fungerar på. Och Jesus kom där. Han kom och lyfter upp mig. Sen Jesus kom ner. Kan vi be för er? Kan vi be för er? Halleluja. Han älskar dig. Jesus älskar dig. Han kom och lyfter upp mig. Och Jesus kom ner. Han kom och lyfter upp mig. Sen Jesus kom ner. Han kom och lyfter upp mig. Om du har ont, kan vi be för dig? Hallå, kan jag be för dig? Fem sekunder, du kommer slippa hela detta. Va? Okej. Okay. Gud välsignar dig. Jesus älskar dig. Tjejo, kan vi be för dig? Aha, aha. Jesus kom ner. Han kom och lyfter upp oss. Halleluja. Jesus kom ner. Han kom och lyfter upp oss. Power and might belongs to the Lord forever and ever. Amen. Gra-
grabba, håll dig ont någonstans, håll dig ont någonstans. Ont i knäret. Kan vi be för det i Jesus namn så går det bort. Halleluja. Power and might all belongs to the Lord. Forever and ever, I know that Jesus is my Savior. I know, sing, I know that Jesus is my Savior. I know, hallelujah, I know. Hey, I know that Jesus is my Savior. Hold on, Constance. Okay, do you have pains anywhere in your any part of your body? You are perfectly good. Thank God. We want to pray for somebody who is not well. All right. Amen. No, you're talking over. Hela again. So, okay. It's a tip. And I'm sure. Hela again. The shoulder pull. Into them. Hallelujah. Hold it out, nonsense. Then, hello. Okay. Vi funger på. Jag förväntar. Jag väntar att någon ska komma. Och Jesus ska bara liksom hela personen. Så kommer det bli ett mirakel här. Och alla kommer. Grabbar, kom. Hallå, grabbar, kom. Kom. Bara, kom nu. Okej. Halleluja. Med sång nu. Det svajar dig. Men Gud kommer växlinga i Sverige. Vi har bett mycket för i Sverige, va? Speciellt Malmö. Malmö är center. Väckelsen ska börja för Malmö, va? Och jag vet att det är nu. Det har börjat. Det har börjat. Vi ska komma tillbaka till Jesus. Amen. Ja. Vi ska vända om igen. Och komma tillbaka till Jesus. För att jag är så tacksam att i Sverige de missionärerna som åkte till Afrika och alla de där. Det är de som har gett oss att vi tror på Jesus också idag. Annars hade vi varit där och liksom levt en annan liv. Men vi tackar Jesus att han började från Sverige och hjälpte oss också. Och vi har kommit hit med elden. Nu är elden borta från Sverige. Men afrikanerna ska komma tillbaka in här med elden. Exakt. Det som de frågade. Ja, elden finns. Exakt. Så vi fortsätter be. Och ni som kommer nu, om ni vill att vi ska be för er. Har du ont någonstans? Mirakel finns i Jesus namn. Med detsamma. Följ på honom och säg mirakel igen. Det har varit mycket förhittning och mycket fina ord. Men de vill säga makt. De vill säga kraft. De vill säga enande. De vill säga någonting som kan få dem att dra om. Kan finns mot honom. Jesus är beredd. Idag har jag inte planerat att göra, men jag sa att Gud, jag ska inte backa på det här. Råset är här, så vi måste. Kan vi be för det? Kan vi be, har du ont någonstans? Kom, fem sekunder så är det borta. Halleluja. Nämn då som. Vi ska fånga på lite här. Jesus shall reign wedding. Inside. Can we be for that? Pay attention. Yes, it's not. There seems so tiny. If I is coming from shore to shore to sunshine and day. Kan vi be på er? Ställ sekund. I Jesus namn bara. Kan vi be? Mami, det känns som du har lite ont i ryggen. Kan vi be på dig då? Så det går bort. Kan vi göra det? Ja. Okej, ställ dig där. Stå stilla där. Bara, vi ber för härifrån. Amen. Kom du. Ja, kom. Kom. Ja. Ja, kom on, give me five, man.
Okay, give me five in the name of Jesus. You're a cool grab, man. That's good. Can be paid for that. In Jesus' name. For the Uti clan. The whole Udara. Okay. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. God, call on him on the trees there. Now, it's very good. Now, to go there, so. Come here, no, call up. Aha! Senna, Senna. Hello, hello. Dude, my hand. Hey. Oh, nice. Your soul, I'm not here. How did you start? Go from up there for that kid there. My name, Swear. You come with me. That folk have come and come and found me, come and buy a Senna. And yes, it's here. Grandpa, can we pay for it here? Can we pay for it? Oh, okay. Can we pray for you in Jesus' name? Just for 2 seconds. Okay, stay there. Just stand there. Can you stand? Don't be shy. Don't worry about that. Yeah, good. So stay there. Let me pray for you. All right. God bless you. God bless you. Jesus. Jesus. Precious Lamb of God, Messiah. Oh. Thank you, Lord my Father, for giving us your Son. You blessing now, right? Jesus blessing now, right? Hallelujah. Can we pray? Press a corner. Press a corner, Papa. Okay? And need your Spirit to the works on earth is done. The glory, Father. The glory, Son, you may sing it. The glory, Holy Ghost, we are born again. The glory, Father, the glory, Son, the glory, Holy Ghost, we are born again. Mm-hmm. Hallelujah. God, you are beautiful. Your face is all I see. Whenever your arms are on this child, your grace abounds with me. Oh Lord, oh Lord. Can we pray for that? You are beautiful. Jesus, hail alive. Hallelujah. Your face is all I see. Keep the sing like that. Wherever your arms are on this child, your grace abides with me. I want to see your face. Lord, let it shine over there. Oh, let me pray. Can we pray for it? Hallelujah. In Jesus' name. Release your power and let the Spirit shine. Can we pray in a second? One day will not destroy your day. Hallelujah. Okay. In Jesus' name. Amen. Then what? Nonsense. Who declare it? Nonsense. You can pray for that. In Jesus' name. Hallelujah. Sister, God bless you. God bless you too. Amen. Amen, amen. Blessings and glory we want thanksgiving and honor. Power and might belongs to Jesus forever and ever. Amen. Shall I grow? Can we pay for it? The more we decline. And they do. For the ones decline. Okay. They do. Okay. Answer good one. In Jesus' name, water. Hold on, like, good. Very nice. Hold on, like, talk. And the water, no. Ah, far for Jesus, no. Amen. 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 Man, miracles coming when I say, no. Hallelujah. Amen. Ah, you're better for no, it's a proper fun, no. But it's a pay for Jesus, can get that instant, amen. Yeah, come on, let me call it, come on, ever. Amen. We can all wear our own nonsense. Then, in the hand. Okay, lift hand as well. Lift. In Jesus' name. Then the water. Call up. Go on the wounds.
Sango. Hallelujah. Kan vi be på vår mor nu? Kan vi be att hon kan vara
Jesus now. They heard it. Jesus can go. Who they start or come and say, Jesus now. Jesus now. The pastor of us, the pastor of us, but us, at the craft they come and come, at the base of food. Tack ska du ha. Jag tänkte berätta om din församling, adress och möte och sådär vidare kanske. Vill du? Okej, vi träffas vid Sofia Lund på Kassus varje söndag klockan 12 till klockan 2 har vi gudstjänst. Och sen på tisdagarna också har vi prophetic gudstjänst där Gud talar. Och klockan 6 på tisdagarna. Och sen med profetiska och healing. Och sen på tisdagarna också har vi deliverance, kallade för deliverance och breakthrough. Där folk ber ut och vi ber för landet, vi ber för Sverige, vi ber för oss och för Spanien. Så varje tisdag klockan 6, 18 till 20.00 träffas vi på Sofia Lund på Jesus. Och sen på tisdagarna klockan 18 till 20.00 Sofia Lund. Jesus och på söndagarna gör vi samma. Och sen har vi ett tv-program på TV Malmö där vi har Bibelstudio. Och det visar, det sänds varje lördag klockan 18. Och sen på tisdagarna och sen på tisdagarna. Och så det är fullt upp. Så där vi kör Johannes, boken Johannes nu. Så vi har kommit fram till kapitel 7. Så vi vi tar en hel timme och vi som förklarar ordet för att det är jättebra. Det blir jättebra. Ja, och det är varmt. Ja. Många som har gjort det. Thank you.